fan, det är Kellogg's versus Frosties. Eller hur? Verkligen. Kom hit, kyckling jävel! Kom igen nu, Kellogg's! Fan, det är Kellogg's versus Frosties. Eller hur? Verkligen. It's great! Precis, jävla effekt. Nej! Nej! Hoppa, Kalle! Jag hoppa! Varför är det på mig? Vad är det som bär dig? Kött, Kalle! Jag gillar supporten, men... Åh, man vet aldrig när man kan behöva ett järnrör. Kalle, ta den! Ta den, Kalle! Jag såg ju svansen fastna också. Kellogg's, a start of the good day.